Ja, det haglar och jag ska till Grönan. Ja. Jag ska precis börja göra mig i ordning och det haglar. Men det går väl över. Äntligen. Ska jag filma in dig också eller? Ska jag filma dig? Nej. Ja, det kan jag göra. Fortsätt ett håll. Ja. I'm singing in the rain. Woo! Fy fan!